Jeg nå bor i hos Princess i Princess sin nyeste modell, en Princess 50 V Close, sammen med Mr. Princess i Skandinavia, Benny Martinsson. Og du har kjørt denne båten opp fra København alene, har jeg forstått. Ja, det som er fint denne med Princess V50 Open, du kan ju få den Open, du kan få den Close, så sitter det Volvo Penta IPS 650. Så har ju Volvo Penta kommit med en helt ny grej som är fantastisk. Det heter Assisti Docking. Och då kan man köra båten själv. Man kan, när man ska lämna, så lägger man sig med press mot bryggan med någonting som kallas för side push. Och då lossar man alla tampar och linor, så går man ut några meter från bryggan, tar in alla fendrar, tampar, linor och sen åker man vidare. Och det är väldigt, väldigt fint. Och även när man kommer fram till hamnen så gör man likadant. Man stannar en meter från bryggan, så ligger båten helt still. Och man kan förbereda sig med fendrar, tampar, linor. Och det har varit en fin tur att åka ifrån Köpenhamn på båtmässan upp till Åkers Brygga här på Oslo båtmässa, och det är vi är väldigt glada. Och det känns tryggt, det är komfortabelt ur i hamn med Volvo Penta IPS 650 med Assisti Docking. Det är helt fantastiskt, det ska alla pröva. Och då brukar du den lilla joysticken på din högra sida här eller vid sidan? Ja, jajamensan, den sitter ju här då. Och då har man, när man går in i hamn kör man med docking då, så man kör så fram och tillbaka. Och i sidled, och man kan snurra båten, och sen när man kommer in här så trycker man det så, och då stoppar båten helt still. Om jag kör nu så här och så släpper jag den, så lägger sig båten helt still. Det är ingen roll vilket håll det blåser. Sen är den här utrustad med en grej till, den här som jag inte nämnde för dig, att jag kan trycka in där. Då kan jag, när jag ligger i 25 knop, då kan jag styra båten i hög fart. Det är autopiloten. Helt otroligt, så att det fungerar fantastiskt fint. Ja, og da trenger ikke folk være så redde for å dumme seg ut når de kommer i havn, rett og slett, for da har de veldig god hjelp fra styresystemet. Ja, det er alltid svårt å berette om det, men man skal gå og få en provtur, og nu skal denne båten ligge kvar i Vollen efter mässan, så att kan man bare kontakta kontoret i Vollen, så kan man få en provtur med det her Assisti Docking. Det er helt otroligt bra. Og da er det, altså, da kobler den inn Sleipner-trøstere og hovedmaskinen, altså IPS-en, sammen. Det er 2 GPS-signaler som gör att man kan jobba med den, och så ligger bogen och håller till så att det sticker iväg, det går mjukt och fint, det är väldigt, väldigt fint. Och denna båten här är bland de nyaste i Princessflotten. Ja, det är helt nytt skrov, nytt överbyggde, och man kan ju få den då som stängd med dörr och kalesche på. Man kan få den som open, och den är väldigt, väldigt fin i sjön. Jag körde nu, det var rätt mycket sjögång ute på havet mellan Anholt och Läse in till Göteborg, men uppför sig fantastiskt fint. Så det är en sportsbåt som med lite hög hastighet? Ja, den gör ungefär strax över 30 knop. Yes, och hur är det att sälja stora och fina och dyra båtar nu med disse valutakurserna vi har i Norge och Sverige? Ja, nu kan man säga så här att det är man norsk och lever i Norge med sin norska krona, så man är van vid det, och det bor man i Sverige, man är van vid det. Och sen så har ju då, man kan väl säga att Danmark kopplade ju sin valuta ihop med euron. På grund av euron har gått iväg, så har ju den danska kronan hållit sig väldigt stark mot pundet, så att det är ju fantastiskt bra. Så danskarna är vinnarna? Det kan man säga. I alla fall när man importerar. Eller alla som har euro är vinnare, kan man väl säga. Okej, okay, men vi får hoppas du får en fin mässa här på Aker Brygge likväl. Vi är alltid lika glada att komma till Aker Brygge i Oslo på båtmässa. Då önskar vi välkommen och lycka till. Tack.